Här. Och delar. Så det här är vad som gäller. Vi ska kika lite på det som heter kosinussatsen idag. Det handlar fortfarande om trianglar. Och sinussatsen var ju väldigt användbar, men det finns vissa fall där den inte fungerar. Till exempel om vi har tre sidor men ingen vinkel. Då funkar inte sinussatsen. Då kan vi istället ta kosinussatsen och i boken så handlar det om sidorna 226 till 230. Och sen finns det då uppgifter på de sidorna. Och sen så är kapitel 4 mer eller mindre klart. Det är de här sista delarna då med blandade uppgifter och diagnos och lite sådana saker som är kvar och det tar vi sen efter påsk. Och jag har gjort i ordning ett litet dokument som vi ska kika på. Det här följer ungefär bokens upplägg. Så man går bra att titta där också. Och vi har ju Pythagoras. Den känner ni igen. Här är det ju alltid så att man låter C vara hypotenusan. Och alltså den sidan som är längst och står mitt emot den räta vinkeln. Och Pythagoras gäller ju bara för rätvinkliga trianglar. Har vi en triangel som inte är rätvinklig, då finns det ju ingen sida vi kan kalla för hypotenusa. Det finns visserligen en längsta sida, men det finns ingen rät vinkel någonstans. Så därför spelar det egentligen ingen roll hur vi lägger triangeln. Så då har jag ritat upp en triangel här som ska motsvara den som finns i boken. Vi har lagt vinkel C längst till vänster. Då hamnar sidan C här borta till höger. Varje sida står ju mitt emot vinkeln med samma namn. Sidor med korta, eller med små bokstäver, gemener, och vinklarna, eller hörnen, med versaler, stora bokstäver. Om vi nu drar en höjd här, från hörnet, eller vinkeln B, ner mot sidan B, så kommer ju det faktum att det är en höjd och alltså har en rät vinkel här skapar två rätvinkliga trianglar. De kan vi använda Pythagorasats på. Vi kan använda dem på vänstra triangeln. Då är det ju A som är hypotenusan. Så A kvadrat är lika med P kvadrat plus H kvadrat. Men jag löser på en gång ut H kvadrat och skriver på det här sättet. På samma sätt så kan jag ju använda Pythagorasats på höger sida. Då får jag det här uttrycket. H kvadrat plus B minus P kvadrat ska bli C kvadrat. Och då kommer C kvadrat minus B minus P kvadrat vara lika med H kvadrat. Nu har jag alltså uttryckt H kvadrat på två olika sätt. Då kan jag ju sätta de där uttrycken lika. Och förenkla. Jag har alltså A2 minus P2 på vänster sida. Så har jag det här uttrycket på höger sida. Men jag utvecklar den här kvadraten. Då är det B2 och P2 och 2BP. Så man håller reda på om det ska vara plus eller minustecken på termerna. Nu har jag minus p kvadrat på båda sidorna, så det kan jag korta bort. Och sen löser jag ut c kvadrat för att få någonting som påminner om Pythagorasats. Då får jag faktiskt nästan Pythagorasats. Jag får a2 plus b2 minus 2b gånger p. Tyvärr så är ju p det här avståndet från höjdens fotpunkt till hörnet C. Det är ett värde som vi nästan aldrig vet. Men istället kan vi uttrycka det värdet med hjälp av trigonometri. Den här vänstra triangeln, där kan vi använda oss av avståndet P.
Och eftersom H inte är känt heller troligen så använder vi oss av A. Och eftersom det blir A och P och vinkeln som är känd är C så tar vi och uttrycker kosinus för C som P genom A. Och det betyder att P kan vi skriva som A gånger kosinus C. Om jag sätter in A gånger kosinus för C istället för P i det här uttrycket så kommer jag få det här. C kvadrat är lika med A kvadrat plus B kvadrat minus 3, 2 gånger A gånger B gånger kosinus för C. Alltså, om jag har två sidor och det är rät vinkel mellan dem, ja då använder jag Pythagoras sats förstås. För att få reda på den tredje sidan. Om det inte är rät vinkel mellan dem, men jag känner till den vinkeln, då tar jag A2 plus B2 och så tar jag minus dubbla produkten gånger kosinus för vinkeln mellan sidorna. Den ser ganska krånglig ut, men den är inte så himla krånglig att använda. Och det här är en slags variant av en slags generaliserad Pythagorasats. Den här gäller för alla trianglar, även de trianglar som inte har räta vinklar. Och eftersom det inte spelar någon roll då hur vi döper de här sidorna så kan bara vi döper sidorna rätt i förhållande till vinkeln så kan vi jobba med vilken vinkel som helst och de tre sidorna. Om C är 90 grader, ja då blir ju kosinus för C 0. Och då försvinner hela den här termen. Och då blir det ju Pythagoras sats. Så Pythagoras sats är ett specialfall av kosinussatsen. Vi tar två exempel. Och det är då exempel på där vi har två sidor och mellanliggande vinkel och ska beräkna den tredje sidan. Eller där vi har tre sidor och ska beräkna en vinkel. Här har vi ett exempel. Vi har det här känt. Två sidor, 3 och 7 centimeter. Vinkeln mellan 48 grader. Och så ska jag bestämma den tredje sidan. Då ställer vi upp kosinussatsen direkt som den står. C kvadrat lika med A kvadrat plus B kvadrat. Vi stoppar in värdena 3 och 7. Minus 2A gånger B. Gånger kosinus för vinkeln emellan dem. Vi räknar ihop det där lite grann först. Och så tar vi det på räknare eller GeoGebra eller någonting sen. Och får ut att C kvadrat är 29,9 ungefär. Värdet på sidan C är alltså roten ur 29,9. 5,47 centimeter. Och triangeln ser ut så här då. Ganska vanligt är faktiskt att man har sidlängder och vill beräkna en vinkel istället. Så här har vi en triangel med sina 5, 6 och 7 centimeters sidor. Vinkeln mot den kortaste sidan betyder alltså den vinkeln som är mitt emot den kortaste sidan. Ja, men då ställer vi upp kosinussatsen och stoppar in det jag vet och låter vinkeln vara okänd. Här vet jag att den kortaste sidan, det är ju 5. Så jag skriver 5 i kvadrat. Lika med 6 i kvadrat plus 7 i kvadrat. Minus 2 gånger 6 gånger 7 gånger kosinus för den okända vinkeln. Räknar ihop lite grann. Flytta över termer. Subtrahera 85 till exempel. Så får jag minus 60 på ena sidan. Är lika med minus 84 gånger kosinus för C. Ta bort tecknen. Kosinus för C blir 60 delat på 84. Vilket går att förkorta med faktor 12 faktiskt. Det råkade bli 5 sjundedelar. Och vinkeln C blir då arkkosinus för 5 sjundedelar. Vilket är ungefär 44 grader. Så det där är två typiska exempel på hur man använder kosinussatsen.
När använder man sinusatsen och när använder man kosinusatsen då? Ja, men sinusatsen är framförallt när du har ett par. En sida och vinkeln mitt emot den. Ja, och så någonting till. Men utifrån det där paret, då kan du ställa upp sinusatsen och kunna få ut någonting av den. Det kan också vara så att du har två vinklar och en sida som ligger mellan dem. Vi hade ett sådant exempel sist. Då får man tredje vinkeln med hjälp av vinkelsumman. Och då får man ju ett par. Mellanliggande sida och tredje vinkeln kommer att bli ett sådant par. Och sen kan man använda sinusatsen för att få ut resten. Kosinusatsen som vi såg kan vi använda när vi har tre sidor. Eller två sidor och vinkeln mellan dem. I inget av de fallen går sinusatsen att använda direkt. Däremot är det ju ofta så att ibland kan man använda både kosinusatsen och sinusatsen för att få ut det man vill. Glöm bara inte det här. Ibland blir det två lösningar. Och det är ju framförallt när vi tar arcsinus. Och då kan det bli ett värde och 180 grader minus det värdet på just den vinkeln. Och då får man läsa vidare varje fall för sig. Det var kosinusatsen. Några frågor på detta? Ja, kanske. Nej. Nej, inga frågor. Okej. Okay. Då så. Då tänker jag att då får ni jobba med sidorna 226 till 230. Läs gärna igenom de lösta exemplen först också. Och sen så får ni jobba på. Och sen om vi inte hörs något mer så får ni ha ett riktigt trevligt påsklov med massor av ägg och choklad och ut i friska luften. Detsamma. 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 Tack så mycket. Detsamma Jonas. Detsamma Jonas. What's up?